Fullsatt är det. Normalt så brukar jag presentera företagsvårdaren med en längre harang, men den här gången så tror jag det räcker med att säga Emil. Ja, efter den inledningen får jag väl fråga, vad är nödutgången? Okej, trevligt att vara här, åtminstone hittills. Det är väl kanske så att de som har läst boken vet att allt vad jag tycker står i den här boken. Och det är alltid lite svårt då att veta vad är det som är intressant. För jag kan ju inte gärna hitta på något nytt bara för att jag är här. Så att det blir väl någonting som så att säga ändå finns i den här boken. Jag ska däremot kanske vara lite mer provocerande idag än vad jag är i boken. Kanske, ska jag säga. Och det beror på det att det är ju alltid lite mer bekymrat. Om man skrivit någonting så får man stå för det resten av livet. Det var som en journalist sa till mig så här att jaha, nu vet du hur vi har det. Så här har jag det varje dag då. Att jag får stå för det jag har skrivit dagen innan. Så att jag kommer kanske att ställa några mera provocerande uttalanden här. Jag kommer att göra någonting som är ganska ovanligt för mig. Jag kommer att gå på manuskript. Jag brukar inte göra det. Däremot så kommer jag att släppa mig själv fri i frågorna. Så att jag börjar med att köra efter manuskript. Jag har bara ett fåtal bilder. Jag tror att inte ni ser dem där bak. Men vi kan väl i alla fall pröva. Så det är bara ett par stycken så att ni får stå ut med det. Och låt mig då börja med en sån bild. Jag tar alltid chansen, även om ni är väldigt kvalificerade människor, att tala om vad man gör i konflikten. För att det är inte riktigt alla som är inne på det. Men som är så väldigt självklart och så logiskt. Att om man har en uppgift här så frågar man sig först, kan effektiva motåtgärder förväntas? Säger man då nej på den frågan, ja, då löser man ju uppgiften. Så. Om man då säger ja, ja, då måste man ställa sig en uppgift eller en fråga till. Kan motåtgärderna mötas genom val av annan metod? Ja, kan man då välja en annan metod? Ja, då kör man ja. Så löser man uppgiften. Det är först när man säger nej som man avstår eller gör någonting annat. Och då har oftast då den andra parten vunnit om man får det här att säga nej. Ni kommer att förstå det här på slutet varför jag börjar med den här bilden. Därför att jag tycker att det finns en viss koppling till det här. Den första säger man alltid det här. Men det är den andra som är viktig. Och det är det här då jag tänkte börja med. Och då skulle jag säga så här också, det att det är naturligtvis ingen professionell som optimerar sig för förlust. Det är också en sån där självklarhet. Det tycker man är självklart, alltså, men faktiskt har man fått påpeka det flera gånger. Man tror liksom ibland att i mitt fall då ubåten tar någon sorts paus medan vi har någon håller på med stabsarbete. Så är det ju inte. Utan ubåten fullgör sin uppgift trots att vi håller på med stabsarbete. Det känns väldigt konstigt att man ska behöva påpeka det. Men så är det. Att man behöver påpeka det. Om vi då tittar på, ja precis, alltså spelstopp någonstans. Men det gäller inte i verkligheten faktiskt. Om vi då börjar med den sovjetiska planen. Jag kommer att tala mycket om Sovjetunionen. Jag kommer att ta upp västspåret lite grann på slutet. Men det är bara för att möta Thunander lite grann. Den sovjetiska planen då. Och jag kan väl säga så här att bakgrunden till det jag säger här är ju väldigt mycket resonemang med mina sovjetiska eller ryska motparter. Och den typen. Jag fick ett ganska brett nätverk av före detta sovjetofficerare under min tid på statsrådsberedningen framförallt. Och enligt då den här främst de här tyska planerna. Ni vet att det fanns 25 000 dokument som plockades fram utav de tyskarna när Östtyskland föll. Så var själva planen, nu den näst sista biten, jag har bara försöka lägga upp den så högt som möjligt. Det var en mycket snabb och överraskande framstöt västerut. Tanken var att man skulle hamna i det här läget inom 14 dagar. Och inom en månad så skulle man hamna vid franska västkusten. Och det, tanken hela tiden var att man skulle ha en överraskande del.
I den här planen så förutsätter man, tog man ingen som helst hänsyn till neutrala länder. Och jag känner personligen en sovjetisk före detta arméöverste som hade som mål Wien. Så att man hade ingen som helst intresse av de neutrala länderna. Den här planen kunde då genomföras antingen med eller utan kärnvapen. Och var det så att man skulle hålla på med kärnvapen, ja, då hade man en fasansfullt stor insats. Och det är ganska ruggigt att läsa det. Alltså det räknar man här att det kanske var 75 laddningar i det här området. Och det är ju jättebekymmersamt, det är inte större än Skåne. Så att det där är inte särskilt lustig läsning. Nu finns det som sagt att det kunde vara ord i kärnvapen också. Men man får väl hoppas att det var mest styrande. Ni ser här då också att man försöker att gå ut genom Östersjöutloppet där genom den här. Så. Det var själva planen då. Om man nu, hur såg man då på Sverige? Och det där är en väldigt intressant fråga. Och då kan jag säga det att Sverige ansågs allmänt vara mycket opolitligt. De svenska malmleveranserna till Nazityskland under kriget ansågs i praktiken vara ett samarbete med Tyskland. Myten om att var tredje sovjetisk soldat dödades av järn från Sverige är alltjämt levande. Det kan man höra redan nu. Det är säkert falskt, men jag menar, tror man det. Trupp- och permittenttransporterna genom Sverige uppmärksammades naturligtvis också i Sovjet. Och alltihop det där bidrog till att det var en opolitligt konstigt land som man hade att göra med. Efter kriget så noterade man ett motsvarande samarbete med USA. Och vi vet ju här som sitter här att upprustning av det svenska försvaret, främst flygvapnet, krävde tillgång till amerikansk teknologi. Och därmed så blev det ett betydande samarbete med USA. Och amerikansk materiell utnyttjades bland annat i DC-3:an och även underrättelsesamarbetet utvecklades. Och det kan väl inte uteslutas att dessa här samarbetsprojekten innebar en hel del högtidliga tacktal som prisade då vänskapen mellan länderna. Och den där är ju ganska vanligt. Jag vet på min tid på Försvarets materiellverk så gick det en historia om en chef, jag ska inte säga vem det var, men när han besökte en industri så kostade ungefär det tacktalet han hade till den goda lunchindustrin, det kostade ungefär 10 miljoner. Och det där uppmärksammade också den gamle kabinettssekreteraren Sverker Åström som i en debattserie jag har haft det här. Och han påstod det att det fanns då ett antal omdömeslösa, och han nämner poliser, militärer och politiker som överskred sina befogenheter i samarbetet med USA. Allt det här noterades av Sovjet och befäste naturligtvis misstron mot Sverige. Sannolikt så övervärderades också informationen kraftigt av de sovjetiska underrättelseorganen. Och jag brukar väl säga det att många sovjetiska spioner älskar att bo i Washington. Och för att man så att säga skulle få bo kvar där så måste man ju skriva rapporter. Och de rapporterna kanske var något övervärderade för att man då skulle vara, visa sig väldigt duktig. Då fick man vara kvar där. Sen har vi då vår nyligen avlidne storspion Wennerström. Han var dock sannolikt också en värdefull källa i det här avseendet. För mig förefaller det i alla fall väldigt mänskligt att han skulle överdriva ett påstått USA-samarbete för att rättfärdiga sin egen verksamhet. Tänk på det. Liksom. Även en sådan behöver nog rättfärdiga sina åtgärder. Och hur blev det då i Sovjet? Jo, sammantaget så skapades det bildet av en synnerligen opolitlig stat som talade om alliansfrihet och neutralitet, men som förberedde uppslutning på västmaktssidan. Och jag beskriver i boken också, där är en liten avdrag från det här manuset igen. När en ambassadör, en Fokin, angriper mig på en officiell middag på svenska ambassaden i Moskva och anklagar mig för att vara roten till hans faders död i det stora pansarslaget vid Kursk. Ja, alltså, det är lite intressant det där, för att så tänk om jag skulle göra motsvarande här eller någon, det här inte blivit särskilt bra. Jag menar, det kallas ju inte liksom bilateralt samarbete på någon särskilt hög nivå när man angriper en officiell delegationsledare i ett främmande land. Ja, för tiden direkt efter andra världskriget så innebar då inte Sverige inga direkta militära problem för Sovjetunionen. Nu kommer jag vara lite provocerande här så får ni. Flyg- och vapenräckvidderna, de var så korta
att det inte var praktiskt möjligt att med taktiskt flyg anfalla sovjetiskt territorium från baser i Sverige. Ni vet att J-29 som fanns och MiG-15 och den här delen. Av samma anledning kunde Sovjet inte invadera Sverige på annat sätt än över landgränsen i norr samt i södra Skåne. Skulle man anfalla i Mellansverige måste man utnyttja Gotland och möjligen Åland som klivstenar, som det då hette i den gamla militära nomenklaturen. För att kanske kunna etablera någon form av luftskydd. Det säger sig dock själv att en sån operation är både omfattande och hasardbetonad. Sen, oavsett om man då kommer från norr eller söder, så måste man, om jag använder ett lite fräckt uttryck, vandra cirka 100 mil innan man nådde det mer centrala områden utav Sverige. Man måste också räkna med att det första gränsöverskridande steget på denna vandring innebar att Sverige öppet anslöt sig till fiendesidan. Det var ju orimligt annars. Det måste enligt min mening, och nu kommer det lite mer provocerande uttalandet, mot denna bakgrund starkt ifrågasätta som Sovjet ens hade något sådant rejält handlingsalternativ. Och ska jag lite grann mer underbygga det, så säger jag att ingen liksom har sagt det till mig. Jag har inte frågat på sådana här saker naturligtvis, men jag har varit mest intresserad av ubåtar, och man kan ju ändå tänka sig att man på något sätt skulle uppleva att det var en stor anfallsförberedelse, men så var det inte från mina källor sett. Men som sagt, vad jag säger tillbaka också igen, jag har inte frågat om det. För det sovjetiska ubåtssystemet innebar det att andra världskrigsuppgifterna till en början, de bibehölls helt enkelt. Eftersom Sverige ansågs förse Tyskland med krigsviktiga varor, så grupperades under krigsåren sovjetiska ubåtar längs den svenska ostkusten. Den svenska territorialvattengränsen eller någonting annat sådant ansågs absolut inte hindrande. Ett antal svenska och andra handelsfartyg sänktes. Efterkrigsplaneringen mot Sverige innebar således fortsatta förberedelser för sjöfartskrig mot eventuellt nya malm eller andra transporter till huvudfienden Tyskland. Det var så att säga tanken med ubåtarna från början. Sen hände någonting. För under 1960- och 70-talet så ändrades situationen successivt men radikalt. Och det gjorde det, vad berodde det på? Jo, den tekniska utvecklingen gjorde att taktiskt flyg nu kunde nå långt in i Sovjet från baser i Sverige. Den transportrörelse, och som ni såg här, den här angreppet, det bestod av 5 stycken arméer som skulle vandra västerut. 5 stycken arméer i den terrängen med de vägarna och de flodövergångarna. De stod alltså kylare vid kylare för att kunna klara upp det här. Så att det är en betydande transportrörelse. Som ni kanske vet också, så skapade man förutsättningar att även ha sjötransporter i Östersjön. Man skapade en särskild led för det här. Och eftersom det problemet blev ökande då, så blev ju det sovjetiska anfallet mycket starkt beroende på om Sverige deltog i kriget på NATO-sidan eller om neutralitetspolitiken var reell. Och slutsatsen var att Sovjet blev således beroende av en erkänt opolitlig stat som dessutom verkade vara starkt influerad av USA. Och det där är ju inte så roligt. Vad gjorde man då åt det? Jo, i den sovjetiska planläggningen, nu går jag ner på det här ubåtsämnet igen, påbörjades därför förberedelser för att de erfor kunna neutralisera Sverige och åtminstone allvarligt försvåra svenskt stöd till västmakterna eller dessa makters utnyttjande av svenska luftförsvarssystem samt flyg- och marinbaser. Ett alternativ var att utnyttja de konventionella ubåtarna i Östersjön för att föra fram diversionsförband i avsikt att neutralisera främst svenska flyg- och marinstridskrafter. Särskilda förband skapades för undervattensföretag. Särskild materiel togs fram. Oskyldiga, citerat då, fisketrålare samt specialfartyg användes för att föra fram dykarfarkoster av olika storlekar. Och jag har hemma alltså ritningar på den typen av specialfartyg som man byggde. Minubåtar blir återigen intressanta. Olika förberedelser, säger jag inte mer om det här, vidtogs för att säkerställa företag i anslutning till främmande kuster. Liksom i huvudplanen var överraskning en viktig förutsättning. Man kan, tycker jag alltså, riktigt höra orden till chefen för Baltiska Milot. Och nu citerar jag honom i så fall. Ge oss en månads respit vad gäller Sverige. Sen är han ju klar enligt planen.
Och då räknar man med att då skulle Sverige ge sig utöver sig själv liksom, på något sätt. Det hade ju alltid Sverige gjort tidigare, så var det inget konstigt. Det kommer att bli, tycker jag i alla fall, särskilt intressant att höra mer information kring detta. Och det är väl inte uteslutet, om jag får säga på det sättet, att sådan information kommer fram. Jag kommer bara nu att berätta om det information som jag har fått på 90-talet, ska jag säga. Vidare information får komma senare i så fall. Nu kanske någon före detta elev på Försvarshögskolan invänder. Och nu kommer en liten provocerande grej till. Va? Att en sådan respit kräver en regelrätt invasion av Sverige. Jag är faktiskt inte riktigt säker på. Om, antag om alternativen är följande. Det första alternativet, där man ska göra en överraskande anfall. NATO flygfartyg får basera i det opolitliga Sverige och utnyttja en oförstörd infrastruktur i form av baser, informationskällor i form av radar och sånt där, va? Och ledning. Va? Det är det ena alternativet. Det vill säga, det var det de trodde att det skulle bli. Det andra alternativet, åtminstone delar av infrastrukturen är förstörd. Vilket skulle ni välja? Jag tycker att det svaret är ganska lätt. Det är klart, har man möjligheter att det här möjligheten att basera i Sverige, så gör man väl kanske det. Och diversionsförband kanske inte så dumt. Och där kan jag kanske också avslöja att jag har också hemma, jag har fått det från en specialsoldat, en karta där som man hade över Sverige. Och vad finns där? Det finns marinbaser, men det finns också flygbaser på den kartan. Och när jag tittade på den först så visste jag faktiskt inte att det var flygbaser på de här platserna. Så det var mera hemligt för mig än för dem i alla fall. Om man då i alla fall börjar med att invadera Sverige, vilket då skulle kunna vara ett alternativ, va? Ja, då försvinner ju överraskningsmomentet för andra delen. Va? Jag menar så att den frågan besvarar jag på det sättet. Det är bättre att ha överraskningsmomentet mot den stora fienden än mot den här lilla löjliga fienden, va? Som vi då innebär. Va? Ja. Förutse det här, va? Det tycker jag då är intressant. Ja. Kanske inte sa vad jag hade för liten rubrik på den här, va? För att jag... Men då säger jag så här nämligen, hade vi kunnat förutse undervattenskränkningar eller leder vi av både insiktströghet och manövertröghet? Och nu kommer vi till då frågan, hade vi kunnat förutse det? Och låt mig då först konstatera att den stora förändringen i den strategiska situationen är närmast omöjlig att inte uppmärksamma. Tycker jag. Man behöver bara se på en karta för att inse Sveriges roll som flankområde. Hela Sverige ligger öster faktiskt om gränsen mellan Warszawapakten och NATO. Lika uppenbar som den geografiska situationen var kunskapen om den tekniska utvecklingen. Det successivt ökande räckvidderna för taktisk flyg som sjömålsrobotens intåg, den ubåtens alltså förändring till en hel en undervattensfarkost mera i den marina vapennationalen var ju faktorer som vi själva ville dra fördel av. Så alltså, vi är intresserade av detta. Va? I själva verket så överdrev vi just dessa faktorer i hotbilden mot oss. Va? Så att vi måste ha fattat den i alla fall. Va? Och jag minns det här särskilt tydligt när jag gick ut som förbandschef 82 då. Va? De sanningar citerat, va, som sades i studievärlden visade sig vara lögner på fältet. När jag började räkna på riskfaktorer med utgångspunkt i vad som verkligen existerade i hotbilden 82, va, så var risken för mina patrullbåtar närmast försumbar. Vi kan alltså klart konstatera att insikten om teknikförändringen också var välkänd. Va? Och det är en viktig koppling. Nu har vi både den strategiska situationen och teknikförändringen. Och det är bägge, de här är ju då enkelt. Hade vi då samma insikt om hur detta måste påverka Sovjetblockets syn på Sverige och därav följande hotbildsförändringar? Om jag då, jag har läst Claes Thornbergs föredrag här förra gången. Va? Och han har då pekat på att den finska överbefälaren amiral Klenberg hade en tydlig insikt om den förändrade säkerhetspolitiska situationen. Hade vi motsvarande insikt här i Sverige? I så fall borde det framgång av ÖB långsiktsplanering. Och jag har haft en liten mejlkorrespondens med Herman som är vår största studiemänniska i det här. Va, för att om möjligt försöka få fram sanningen i det här. Jag säger väl så här att efter att ha läst en del av detta va, att det är något svårt att utläsa om man i de här perspektivplanerna som i alla fall teoretiskt då skulle bilda grund för planeringen. Man fokuserar istället på de stora strategiska områdena i norr med koppling till Murmansk och i söder till Östersjöutloppen. Även om det är helt korrekt utifrån ett supermaktsperspektiv så är det ju följderna för Sverige som borde ha varit vägledande för den svenska planeringen, tycker jag.
Även om det finns formuleringar då som tyder på en viss insikt inom studievärlden, så förefaller det i alla fall för mig som om bindningarna till planeringsarvet varit mer styrande. Man kan liksom känna problemet i skrivningarna i ÖB 85. Jag väljer ÖB 85 för det är nämligen inför det försvaret, för det arbete som de marina produktionsförutsättningarna var klarlagda för en eventuellt ominriktning av planeringen. Därför att innan, vi började ju 81 va, och ungefär vid 85-86 så började man ju liksom förstå hur man skulle kunna göra, vad man skulle kunna göra va. Och chef för marinen går ju också ut offentligt och påtalar just detta. Och det är inte bara chef för marinen, jag läste mina egna inlägg då i massmedia då, att det är nog ganska tydligt i alla fall. ÖB 85 säger då följande, och nu citerar jag. Det strategiska intresset fokuseras alltjämt till områdets norra och södra delar. Då. Vi är tillbaka uppe i Murmansk och Östersjökloppen. Sen får man ett litet hopp här. När man säger så här att den militärstrategiska utvecklingen visar dock betydelse även om övriga delar av området. Va? Det måste i tilltagande grad betraktas som en helhet. Va? Sen tar jag nästa citat från ÖB 85 och då säger man så här. Va? Undervattensverksamheten innebär främst ett hot mot trovärdigheten i vår vilja och förmåga att hävda vårt territorium. Det innebär också i vissa avseenden ett hot mot vårt invasionsförsvar. Va? Så säger man då. Va? Det sista tycker jag är faktiskt intressant. Va? Man ser alltså egentligen inte ubåtskränkningar i första hand som direkta anfallsförberedelser, utan nästan mer som ett pittoreskt inslag i vårt ansvar att hävda vårt territorium. Detta skiljer sig då helt från den sovjetiska planeringen, där undervattensaktiviteten hade en klar operativ inriktning. Det kontrasterar också mot ubåtsskyddskommissionens betänkande 1983, för där citerar jag enligt följande. Huvudintrycket är, även om ytterligare motiv inte kan uteslutas, att ubåtsverksamheten representerar förberedande skeden i en militär operativ planering. I denna planering kan tänkas ingå förberedelse för insättande av den typen av specialförband. Och så talar jag om specialförband. Denna syn då som kommissionen hade, den delades helt av den marina analysgruppen som bildades 1980 och som efter att ha provat ett antal hypoteser fann att diversion var det mest sannolika syftet med verksamheten. Och det här sades då 1983. Oavsett just det här va, så finns det inte någonstans i svenska planeringsdokumenten uppfattning om att svensk neutralitetspolitik skulle varit föremål för någon stor misstänksamhet från sovjetisk sida. Det kan väl inte uteslutas att det var frukten av en självupptagenhet som omöjliggjorde förmågan att dra rätt slutsatser. Neutraliteten var ju en sorts mantra i Sverige. Va? Förmodligen ansågs det som politiskt fel, citerat, här, va? Att misstänkliggöra trovärdigheten i neutralitetspolitiken. Så det klarade vi absolut inte av det. Fanns då resurser i Sovjet? Va? Och en viktig parameter i den där hypotesen var naturligtvis frågan om det fanns den typ av förband som hypotesen förutsatte. Fanns det till exempel minubåtar? Eftersom detta blev en central fråga redan före Hårsfjärden-händelserna så ställde analysgruppen, som jag själv skrev så vet jag mycket väl om det, en fråga till den då mycket slutna underrättelsetjänsten. Det får ni kanske som var med i underrättelsetjänsten, för jag kommer hacka lite grann på er nu. Svaret blev nej, vilket blev av betydelse inför 1982 års händelse i och anslutning till Hårsfjärden. Att vi utgick att det fanns inga sådana här. Hade då underrättelsetjänsten fog för sitt svar va? Om vi då helt bortser från att under andra världskriget fanns många minubåtar, även bandödrivna va? Och andra undervattensstridsmedel på bägge sidor i kriget, va? Så fanns det en mängd information i underrättelsetjänstens eget arkiv. Va? Förmodligen förvarades den under dubbla lås och vaktades av en eldsprutande drake. Va? Men några oförvägna yngre underrättelseofficerare lyckades ändå komma över uppgifterna, dock alldeles för sent, det vill säga på 1990-talet. Va? Och följande intressanta uppgifter finns då. Nu hoppas jag att det är preskriberat. 1951 så säger man så här att Sovjetunionen genomför 9-12 speciella ubåtsoperationer mot Sverige varje år. Det är säkert sant dessutom. Och det är då den gamla krigsplaneringen gentemot malmtransporter och sådant som man övar. 1968 så säger man så här, Sovjetunionen förfogar över ett stort antal minubåtar av olika storlekar, vissa med bandaggregat. Va? 1976. Varje Sovjetunionens flotta har minubåtsenheter och förutom besättning tar 57 man.
inte 57, utan 5-7. Speciella uppdrag som underrättelse och sabotage transporteras på järnväg. Det här sista är väldigt intressant, för det var faktiskt så man började hela verksamheten om man går tillbaka till 1930-talet. Man hade tänkt sig att minubåtarna var någon sorts strategisk förband som fraktades på floder eller på järnväg fram till den punkten man ville ha dem. Sen finns det från slutet av 70-talet och början av 80-talet bilder och fotografier på ett antal sådana här saker. Jag vågar inte vara mer specifik just nu. Alltså. Titta, de ser så argt på mig här borta i hörnet. Så att, vågar inte säga mer. Det behöver väl inte sägas att dessa uppgifter hade varit av ovärderligt värde för analysgruppen 1982. Nu måste jag dock också säga, och nu backar jag lite grann, alltså bara för att jag vet inte om en allvarlig och genomgripande analys gjordes av den militära ledningen och att man därmed på goda grunder avvisade de här indikationerna. Risken finns väl ändå att man inte alls gjorde någonting alls, utan bara lagrade och därefter glömde informationen. Det är ju ganska vanligt sånt där. En liten veckarklocka borde väl dock vara händelsen 1969, då militärbefälhavarna i östra militärområdet bedömde att en ubåt fanns i södra armsområdet och dessutom bedömdes av uppgiften att landsätta trupp för sabotageuppgifter, just som man själv säger. Till yttermedel visso så kom ju 1982 Trezevorovs bok Inside the Soviet Army. I den påstår han att varje sovjetisk flotta hade ett spetsnazförband med minubåtar och supportenheter i form av ubåtar med övervattensfartyg, tror han. Målet för dessa förband är marina installationer och ledningspersonal i mållandet. Nu har ju en rysk marinchef, Kurjedov, ganska nyligen senare verifierat Trezevorovs uppgifter av sina resurser. I anslutning till detta redovisades också en rysk med nyhetsbyrå att verksamheten påbörjades redan 1970 och att en av huvuduppgifterna var att slå mot utländska marinbaser. Alltså det är fullständigt korrekt, alltså exakt samma uppgifter, säger de. Just den här marina dimensionen är ju väldigt begränsad i Suvorovs bok. Jag vet inte om hans övriga uppgifter är felaktiga eller tveksamma, men just kopplingen till undervattensverksamhet och diversion är mot bakgrund av nuvarande kunskap helt korrekt alltså. Den förra arméchefen Nils Sköld var dock tydligen väldigt irriterad över Suvorovs uppgifter och angrep mig vid några tillfällen angående påståendena av sovjetiska undervattensverksamhet. Det kan väl tyvärr inte uteslutas att han fäste allt för stor tilltro till den sovjetiska officiella sanningen, som jag brukar beskriva ganska målande. Även om jag då antog att det var ett påstförsvar han ägnade sig åt. Innan jag nu drar några slutsatser av det här så skulle jag vilja beröra det så kallade västspåret. Och det beror på det att en forskare, Ola Thunander, har ju skrivit en hel bok om händelserna i Hårsfjärden, där han då påstår att det var i huvudsak amerikanska undervattensfarkoster som stod för kränkningarna. Bevisningen är dock i många avseenden något våghalsig. För att få det hela att gå ihop så tvingas han bygga om tankfartyg. Man måste ju ha en moderfartyg för de här amerikanska ubåtarna. Påstå att vi konstruerade förfalskade bandinspelningar, det var jag som har gjort det. Jag måste vara tekniskt enormt skicklig. Och bygger sin story på de ibland något märkliga första rapporterna som finns i krigsdagböckerna. Det här är ju då ett dåligt samvete för oss, kan jag säga. Vi måste ju definitivt erkänna att vår dokumentation i början av 1980-talet inte var fullständig. Och absolut inte anpassad till en konspirationsbenägen forskares granskning mer än 20 år senare. Var det tiden som tog slut, eller? Krigsdagboken är ju inte det första man ägnade sig åt när verkligheten krävde insatser av annat slag. Det blir ju som i tidningsvärlden. En braskande rubrik som sedan visar sig vara felaktig får en mer undanskymd korrigeringstext. Jag har väl ganska gånger i alla fall förbannat mig själv att man inte anställde 100 människor och verkligen kontrollera och greja och skriva det här. Men då hade jag väl å andra sidan blivit avförd från verksamheten relativt snabbt. Jag hoppas dock att inom en inte allt för avlägsen framtid kunna ge flera kommentarer till den Anders påstående. Jag har ju redan i min bok redan belyst möjligheten åt att genomföra en sån konspiration som Thunander påstår förelåg med Rudberg och Steffensson som ledande personer och jag själv som någon sorts sörväs. Jag vill nu bara säga följande. Motivbilden för honom är väldigt osäker. Alltså, Sverige var ju redan västorienterat. Det är ju kontraproduktivt för amerikanerna om det nu var att bli upptäckt i svenska vatten. Det behövs ju ingen större skarpsinne förstå det. Det är
Det finns inga indikationer, det är absolut viktigast. Va? Varför jag menar vi i analysgruppen, vi brydde oss inte om det, vem det var som... hade vi sett typiska amerikanska periskop eller något sånt där, så hade vi direkt kontrollerat det här. Sen den sista, men det som jag ibland är den mest övertygande grejen, ryssarna var helt övertygade om att USA inte genomförde det här mot Sverige. Va? Det har de sagt officiellt till mig. Va? Och det beror ju på det att de var ju fackmän precis som vi då är. Va? De förstår ju liksom att ska man göra en sån här verksamhet med den svenska ostkusten så måste det vara ganska planmässig realism. Konspirationsteoretiker behöver ju inte bry sig om en ubåt går sönder eller att man är någon sjuk person eller man behöver underhåll på båten eller vad det nu är för någonting. Ja? Det behöver inte de bry sig om. Men det behöver man verkligen i verkligheten. Så att de var helt övertygade. Och de sa ju liksom så här att de ubåtskränkningar eller undervattenskränkningar som pågår mot svenska ostkusten, det genomförs av en i området baserad makt. Va? Och ubåtar väl förfaren makt, sa de dessutom. Va? Sen sa de till mig att USA kan absolut inte föra in några ubåtar för att göra det här. Va? Och det är ju ganska självklart eftersom de amerikanska stora ubåtarna som då sägs ska komma in då. Va? De kan ju absolut inte gå i övervattensläge ens i Öresund. Va? Och i Stora Bält så måste man ju avlysa bälten om de ska gå i undervattensläge i alla fall. Va? För de har väl en halv meter kvar, tror jag. Sånt där. Så att de var helt övertygade om det här. Va? Och lite mera när man var på tur man hand med ryssarna, så är det klart att Tyskland ansåg sig kanske inte vara så väldigt ubåtskunnig i alla fall. Alltså. Men det var ju så att säga efter den sedvanliga liksom lite mera, man fick ju offra lite delar av levern för hosterlandet. Det är dock tveklöst, om vi nu tittar på amerikanerna, va? Att amerikanerna använde Västerhavet som någon sorts område för utgångsgruppering, först med ubåtar för att skjuta robotar naturligtvis över svenskt territorium och även med hangarfartygsförband. Va? Och det är ju inget konstigt. Va? Men i Sovjets ögon så förbättrade det ju naturligtvis inte Sveriges läge. Va? Dessutom så, nu har jag en liten utvikning igen, vad det har jag också sagt här, att det finns ju en betydande skillnad mellan sovjetiskt sätt att basera till exempel flygplan. I Sovjet, om man har varit på en sovjetisk flygbas, vilket jag har varit på, va, så befäster man ju den ordentligt. Va? Här i Sverige trodde man ju på utspridning, så här har vi hur mycket flygbaser som helst farande över landet. Va? Det där är ju väldigt lätt för en sovjetisk flygofficer att säga, det där är konstigt. Det är naturligtvis så att det ska inte vara två flygplan på varje bas. Va? Utan det måste ju vara så att det är NATO-flygplan, om man får uttrycka sig på det sätt, som ska basera på de här baserna. Va? Och samma sak sa man naturligtvis på den här lilla flottan som Sverige har. Va? De behöver inte alla de här baserna, för vi övar ju överallt. Va? Vi hade ju en annan utspridningsfilosofi. Va? Vi vet det, va? Men de vet inte det. Och det är de som så att säga, är styrande i det här avseendet. Va? Ja, vad kan man nu dra för slutsatser av vad jag har sagt? Va? Och jag påstår då alltså att vi hade den information som behövdes för att fatta beslut om satsningar för att motverka den sovjetiska planeringen. Vi visste mycket om den tekniska planeringen, utvecklingen. Vi hade information om vilka resurser som fanns i Sovjet, även om vi inte använde den. Vi låste in den. Vi borde ha fattat i den situationen var det närmast omöjligt för Sovjet att vandra ner från Torne älv till centrala Sverige utan att Sverige slöt upp på NATO-sidan. Och därmed öppnade luftrum och marinbaser i Sovjets flank. Det tycker jag borde vara självklart. Vi borde ha fattat att ett motsvarande angrepp i södra Skåne var lika omöjligt och dessutom militärt ohyggligt sårbart i den nya teknikvärlden. Jag vet, eftersom jag har diskuterat mycket med Herman om det här, att i studievärlden fanns en viss insikt. Jag själv frågade många gånger vad ryssarna skulle göra i Kiruna. Va? Men jag fick mycket arga men innehållslösa svar om det. Va? Finnarna å andra sidan hade tydligen situationen helt klart för sig. Va? Och varför anpassade vi oss då inte till en förändrad situation? För alla vi som har gått på sjökhögskolan vet ju det, att det var ju den stora grejen med svenska militärer i förhållande till sovjetiska, var ju det att vi var så anpassningsbara, flexibla och alltihop det här. Va? Det var vi säkert på, jag ska inte säga på någon viss nivå, men visst. De som har läst min bok vet att jag anser att den rigida ekonomiska planeringssituationen var helt styrande. Kommunalpolitik, arbetsmarknad och industripolitik blev överordnad reell behovsanalys. Påsplaneringen var det erkänt enklaste styrsättet, det håller jag med om. Va? Och i en sån här
steady state-tillstånd, va? Så var det skitenkelt alltså. Å andra sidan behöver man inte säga så många planerare då. Men innebar då också att flexibiliteten blev ytterst begränsad. Den förändrade säkerhetspolitiska situationen sågs däremot inte som ett nationellt problem, utan det blev en marin fråga som skulle hanteras av den marina påsen. Det finns uppgifter som säger att även direkta ramtillskott för förstärkningar av ubåtsskyddet också blev påsfördelade. Jag tror att Göran kan verifiera detta. Han nickar nu ordentligt. Jag tycker dock att marinen gjorde goda försök trots ett närmast hopplöst utgångsläge. Claes Thornbergs arbete med att reformera sjöstridskrafterna är helt korrekta när det gäller anpassning till den nya situationen. De bakåtsträvande krafterna inom försvarsorganisationen var dock alldeles för starka för att ta det slutliga steget för att reformera åtminstone marinen till ett mer situationsanpassat uppträdande. För att återknyta till min inledande bild som jag då hade, va? Våra motåtgärder skapade inte den sista delen att få motståndarna att avstå. Slutsatserna mot bakgrund av rubriken blir då att vi både led av insiktströghet och manövertröghet. Det värsta scenariet kan väl inte uteslutas, det vill säga att manövertrögheten egentligen var styrande och påverkade viljan till insikt. Det är egentligen ganska läbbigt och verkligt provocerande. Jag tänkte bara innan jag slutar nu bara ta några lessons learned. Om man då tittar tillbaka i världshistorien så undrar man om det är meningsfullt att prata om lessons learned. Ingen förefaller sig att bry sig om vad som tidigare generationer har erfarit. Jag förmodar att alla här har skrivit erfarenheter efter övningar och sedan undrat vad som tog hänsyn till. Jag förmodar att de flesta misstänker att era erfarenheter finns väl inlåsta utan åtgärder. Trots detta vill jag avsluta med följande råd. Tänk alltid från ett angriparperspektiv. Det vill säga, vad skulle du göra om du fick uppgift att slå mot det svenska samhället? Oavsett om det är fråga om kriminell verksamhet, terrorism eller militära angrepp. Då får man på köpet de svagheter som finns på försvarssidan. Det är svagheter som en angripare alltid utnyttjar, eftersom en angripare alltid vill vinna. Gör som vi gjorde i analysgruppen vad gäller underrättelse. Utnyttja de underrättelse som finns och delge dem till försvarande förbanden. Det behöver inte innebära att man måste avslöja hur man fått kunskaperna. Det värsta som finns är att låsa in kunskapen och därefter glömma dem. Låt inte analysen styras av ekonomin. Om man ändå måste taktisera och ta reda på sanningen först. Låt aldrig analysen bli ett fält för önsketänkande. Det måste finnas fackkunskap inom sektorn. Det gick ju alldeles för långt när de sa att man inte kunde överhuvudtaget sticka nosen ur skärgården med båtarna. Totalt fel. Det var alldeles för många glada amatörer som gjorde analysen. Tänk på att det man planerar idag ger ett utfall om 15 år. Va? Och så glöm alla schabloner. De som fastnat vid dassbåt och att ubåtar endast kan användas för att torpedera fartyg bör betänka att sentensen se utan att synas genom årtusenden har ansetts vara den mest eftertraktansvärda militära egenskapen. Das Boot, schablonen, har bara använts under några få år. Och därmed tänkte jag sluta. Och var är nödutgången? Just det. Vi håller nödutgången öppen här och men vi släpper ordet fritt. Herman. Jag kan inte låta bli att ta upp en kanske känslig fråga. Eftersom jag har varit med om ett antal utredningar inom det här med skyddet eller vad det är. Och det är väldigt aktuellt i dagsläget i och med att jag har varit delvis berörd av det som har skett i konstitutionsutskottet med hänsyn till katastrofkonventionen, tsunamin och det som hände nere i Småland. Och min frågeställning till dig, Emil, är egentligen den här. Varför har inte man i Sverige reagerat på samma sätt när det gäller 80-talets ubåtskränkningar som man har gjort i samband med nu, det som hände med tsunamin? Därför att det är ju samma människor, det är inte samma människor, utan det är samma organisation, det vill säga regeringskansliet, som har reagerat på olika sätt. I det ena fallet handlar det om svenskar som har varit på semester. I det andra fallet handlar det om den svenska existensen som sådan som nation. Har du några kommentarer till det? Ja, det är massor av kommentarer till det. Det är ju på det sättet att så börjar kan man ju dra det här. Varför kunde inte Bodström senior säga samma som Bodström junior?
när det gäller anslagen till den hotade verksamheten? Det kan man fråga sig. Så att det är ju ett exempel på samma frågeställning. Nej, men jag tror att man var alldeles för låst. Jag kan ställa så här. Skulle någon lagt ner Sollefteå, Falun eller någonting sådär, hela dalregementet, tyckte till och med jag är äckligt att hålla ner. Alltså. Bara för att man skulle köpa några nya kustkorvetter. Alltså jag bara ställer den frågan. Aldrig. Och det innebär det alltså att det är den typen av låsningar som är så hårda. Och då är det väl på det sättet, hittar man då en utväg ut, för jag menar det gör ju en massa utav tvivlar i det här frågan. Mm. Eller skåpsnöja, och jag menar ju 137, även folk i vårt eget led har ju sagt att den gick på grund utav misstag. Det kommer väl, hoppas jag också snart, att uppdagas den rätta verksamheten där. Men, och du vet att då blir man osäker och då får man en liten chans att i alla fall behålla sina organisationer och sin vanliga planering. Jag skulle tro att svaret är så enkelt. Och du vet ju att innan, jag menar det här, jag kallar ju det för järnspöken med J, alltså 137 när hon gick på grund. Då. Innan det så var det ju budgetubåten. Alla varenda, jag menar jag är ju gammal ubåtsjaktare, jag har ju själv jagat sådana här utifrån svenska territorialhavet. Men det är ju ingen som bryr sig om det, när det kom upp till ledningen så var det ju budgetubåten. Och raderades kring. Så det är väl den typen av saker som styr individer och människor. Tror jag. Så jag kanske kan hålla på 2 timmar till. Ja. Okej, okay, kort och spår. Jag var lite påhåll. Varför upplevs det, enligt din mening, här i Sverige som en större frustration det som hände borta i Thailand än ubåtarna som egentligen konkret påverkade vår existentiella Men vi har väl alltid reagerat här i Sverige, det säger också ryssarna, mot saker och ting som är långt borta. Vi har väl aldrig reagerat på balterna och problemen där. Utan Wallenberg, alltså, det säger också ryssarna till mig. Jag berättar om det här enorma grälet som Fokin och jag hade på den svenska ambassaden. Efteråt så var han så där riktigt fryntlig. Alltså vi blev vänner och han bara accepterade ungefär så här att han gillade det typen att få mothugg. Va? Det var inget konstigt med det. Det var 2 stycken olika. Vi tycker det är lite obehagligt om man får för den här typen av praktgräl bilateralt. Men han tyckte det var konstigt. Va? Och han var utomordentligt vänlig effektivt. Men han hade ju då erfarenheten från, oavsett om det var DC-3 eller Wallenberg eller något sånt där, så var Sverige väldigt undfallande och har alltid varit på Sovjetunionen. Så att det var en gammal svensk ovana. Okej, okay, Larske. Till att börja med kan jag säga, och det har jag sagt dig tidigare i min här, att jag tycker det är utmärkt att den här boken har blivit skriven. Du har ju gjort en en sammanfattning av kvintessansen av alltihopa. Boken innehåller ju så mycket mer. Och de som till äventyrs inte har läst den här boken redan ska verkligen vilja uppmana att skaffa den och läsa den. Det är de händelser som du beskriver och som både i kommandoväg och vad som hänt ute på fältet och sånt där. Stämmer dessutom med min uppfattning om de händelser som jag har haft någon form av inblick i. Jag skulle vilja fråga dig. Den har ju ändå nu varit ute, boken, här i 2 månader, 2-3 månader och sånt där. Vilka reaktioner har du mött ifrån, du har antagligen mött en del redan, ifrån politisk nivå, ifrån försvarslednings- eller fördåvarande försvarsledningsnivå, eller överhuvudtaget, till exempel från Thunmeier och andra. Det ska vara intressant att höra. Och sen hoppas jag bara för att avsluta att du var lite negativ till det här med erfarenhet. Det här är ju en erfarenhetsuppteckning i stor utsträckning. Och vi kan väl hoppas att vi tar erfarenheten från detta och funderar på hur är det nu då? Om vi är 10, 15, 20 år, vad är det för tecken vi ser idag som vi länkers inte har mött ännu i varje fall? Tack ska du ha. När du var så vänlig från början tänkte jag nu kommer du med en riktigt elak fråga. Men jag kan väl svara så här att jag har en blygsamhet för jag vill inte gärna svara vad jag har fått för reaktioner, men jag säger så här att de som har reagerat har varit väldigt positiva.
precis som du ger uttryck för. Va? Men det, därmed så kan man väl säga så här också, att de som inte tycker om den har inte reagerat. Om man väl kanske i så fall säga. Jag vet inte, jag har inte fått några negativa reaktioner alls. Och så måste jag, snarare tvärtom, bara positiva. Och den som vill läsa något riktigt tårdrypande ska läsa Bleka Lövets eller Blekinge Läns Tidnings. Den är faktiskt enorm. Jag vet inte. Jag börjar nu ångra att jag inte hade en affärsuppgörelse med litteratur, för nu tjänar jag ganska mycket pengar på det. Säger du har något sen dig? Om du nämner informationen bakom dubbla lås, kan du spåra någon form av viljeyttring för att stödja försvarsgrenarnas anslagsframställningar till fördel för den ena eller andra? Alltså ska jag vara ärlig, tror jag inte ett smack på det. Va? Alltså det är samma sak. När man har varit erfaren efter många år här i hela branschen, så är det lätt att som konspirationsteoretiker hitta djävulska planer överallt. Det är många som har hört mig prata om den djävulska planen, va? Det ska jag inte några råda. Jag tror inte på det. Alltså, jag hade skrivit där vid något tillfälle det att det mesta är bara ren inkompetens, eller jag får säga allmän slarv. Så här, va? Det är som blajs. Det är precis som det mesta är, alltså. Och så att jag, svaret tror jag är nej på det. Däremot så ska man väl alltid, och det gör ju alla sådana, de gör ju pudlar nu för tiden, alla sådana här figurer som du avslöjar. Man får ändra sina rutiner, får man väl svara då. Mm. För att få det här att alla får igen. Så att, bara för att det är lite anmärkningsvärt tycker jag ändå att den här typen av informationer liksom låses in och försvinner. Samtidigt så kom jag ihåg den lilla parentes jag hade. Det kan ju tänkas alltså att för en del av detta var ju långt innan jag brydde mig överhuvudtaget om någonting sånt här. Att de gjorde betydande överväganden och efter stor diskussion i militärledning avfärdade detta som fel. Jag tror inte på det, men jag menar det kan vara så. Okej, ska vi... Vi har ju framträdande företrädare för Must och den sidan. Ja, strax. Vill ni bemöta det här? Eller? Vill du säga någonting? Eller? Jag vill gömma mig, eller? Ingen här? Okay. Nej, jag kan bara säga att det som har instoppats i systemet under 50- och 60-talen, det går man inte tillbaka till gång på gång på gång på gång, utan de som jobbar på 70- och 80-talet, de känner inte till det här tidigare. Och med dagens läge med datasystem där man kan söka på ett enkelt sätt, då går det att komma tillbaka till gamla rapporter och sammanställanden. Men att gå till sånt som redan är arkiverat för decennier sedan, rent tekniskt var det väldigt svårt på den här tiden att göra det. Okej. Vaktandet av rättsprutande draken var rätt alltså. Okej, säkert du får... Nej, kort, jag var på skoj. När ubåten stod på grund i Karlskrona, kom en av våra flygöversta in på mitt rum på officiellt och sa grattis. Stick! Om det hade varit Ola Thunander så hade han sagt gratulera till mig att du har lyckats fixa det här. Jag har precis läst Kalle Björmans memoarer. Han är inte riktigt positiv mot analysgruppen åt det stället. Analysgruppen enligt min uppfattning hade egentligen två dubbla roller. Dels att jobba mot marinledningen för att då påverka den marina materielutvecklingen och utbildning och annat. Och den andra var att påverka, ska vi säga, det politiska systemet och avvägningssituationen i försvarsmakten. Kan du kommentera den här dubbla rollen och hur du upplevde den här stället? Ja, alltså från början var ju den dubbla rollen överhuvudtaget analysgruppen här. En perfekt arbetssituation, va? Det hade många chefer. Va? Det innebar det att vi fastnade aldrig inkorgen, vi kunde göra det vi skulle göra. Va? Det var en utmärkt grej alltså. Men det är ju inte den rollen du menar, utan du menar att man skulle ge underlag till. Och vi gav ju underlag så att säga till den första ubåtsskyddskommissionen. Men och det är naturligtvis så att det kanske påverkar dem i viss mån. Bara för att, å andra sidan, för slutsatserna blir ju precis som vi sa. De tog ju så att säga våra analyser till det här. De gjorde faktiskt lite mer än det. De försökte ju, så att säga, tog kanske lite många växlar på vad vi hade sagt. Analysgruppen i övrigt, vad gäller den här marina delen, så var vi ju både... Från början var vi ju egentligen bara en maringrupp, alltså då gick mot marinchefen och marinstatschefen. Men sen fick vi då en
mera dubbel roll med även försvarsstaben som det då hette. Men jag uppfattade inga problem med det då. Men det kan ju vara att jag har uppkommit senare, här finns ju senare analysgruppschefer som är här kanske som kan svara på det. Herman? Vi kanske kan gå vid sidan om det här ämnet som Emil men trots allt så tycker jag det att det finns en viss anledning till reflektion. Och den reflektionen som jag tycker att vi borde göra och som jag kanske vill höra lite grann med Emil tycker om det här. Det är att vad som än händer i omvärlden så enligt mitt förmenande under de åren jag har varit med i den här planeringen och även i dagsläget där jag trots allt är med till viss del i planeringen så upplever jag att vad som händer utanför Sveriges rikes gränser eller det som händer och påverkar oss i landet på olika sätt har överhuvudtaget ingen som helst inflytande på de beslut som fattas. Vad som gäller, till exempel gäller framförallt förstås utveckling, utan det handlar bara om det här att ja, det gäller att se till så att svenska försvaret har så låg beredskap som möjligt så att det finns ett utrymme för att satsa inom andra områden. Vad jag påstår med andra ord är att oberoende av Kuba-kris, oberoende av Tjeckien-kris, oberoende av 80-talets ubåtar så har detta inte påverkat politikerna när det gäller svensk försvarsplanering. Har jag rätt i det? Ja, men alltså vi måste ha klart för oss också det att, ja visst, det är naturligtvis sant, men tron är väl också på det att den militära ledningen har givit det. Jag är ju i min bok, den som har läst den, så tar jag upp de revolterande officerarna. Därför att jag tar ju upp först Hans von Hofsten, som då skrev om det här. Och han hade ju väldigt mycket rätt i vad han sa. Men alltså hans stora fel var det att han inte lyckades inse att det var den militära ledningen han skulle gå på och inte statsministern. Jag har ju suttit i statsrådsberedningen och då fick man ju verkligen klart för sig att om det är någonting en politiker inte vill göra så är det att gå in i de här konkreta frågorna. Utan det är helt rätt också. Verkschefens uppgift. Och trots att det då kom klara signaler, jag menar Bengt Schoback skrev en artikel i Svenska Dagbladet i det här avseendet där han klart pekade på att han ville ha flera ubåtsjaktstyrkor, alltså inför det här för beslutet 87 och ha en utbyggnad och snabbare utbyggnad och att just nu marinen var beredd att göra det. Men, säger han i slutet på artikeln, jag överfällar har inte funnit att det går att avdela ekonomiska resurser till det här. Va? Och jag har då funnit att då går det inte. Va? Och det är naturligtvis så att säga, säger överbefälhavaren och chefen för marinen att det inte går att avdela mer resurser. Vad fan ska statsministern göra? Alltså? Det går inte, va? Vad? Ja. Det var ganska nära en gång i vilken annan tillfälle. Så vi måste ha klart för oss att det är den situationen man arbetar. Alltså är det fel att prata om politikerna i många fall. Va? För de gör oftast vad verkschefen säger. Va? Utom det att de säger så att du får inte mer pengar. Va? Och då får naturligtvis verkschefen säga att ska jag avgå då? Eller vad ska jag göra för någonting? Va? Vad ska jag göra nu för att greja det här? Och det är då en moralisk fråga för varje verkschef. Va? Jag vill inte säga vad jag tycker måste göra, men visst. Alltså, antingen ger man sig så kan man ju inte klaga efteråt. Ja. Och i det här fallet så är det så. Sen har vi ju likadant de där 12 edsvurna som också blev ungefär som en västernserie. Jag menar, det var ju likadant där. Alltså, det var ju Lars Kristiansson på Svenska Dagbladet som gick ut och frågade om jag handger ju de andra här. Efter det att Hans von Hofsten hade hackat ordentligt. Va? Och de liksom sa, just det, precis så är det, va? Och för att det var inget konstigt. Att är man inte, de har ju tyvärr blivit luttrade i den här massmediavärlden. Va? Så att
Men de var ju då helt fräscha på det sättet och trodde att här kan man säga allting och det svenska samhället är gjort för att här kan man göra, va? Helt rätt, allt är ont, och så blev det som det var. Så att jag tror faktiskt att man skulle ägna större kraft åt att slå mot försvarets ledning. För det är verkschefen som är ansvarig. Det är väl ingen annan. Alltså man blir ju inte chef, menar jag, för att man bara liksom ska stå där och dela ut medaljer. Så man måste ju få oss att stå för sina grejer. Och då ska man ju också i så fall, och det säger jag, skriver jag också i boken, att är det så att man har gjort den här avvägningen, så ska man gå ner till förbanden, säger jag. Och det var väl tveklöst så att den informationen var inte särskilt framträdande. Inte när jag var förbandschef och inte tror jag när andra var förbandschef heller. Då vet man i alla fall vad man ska slå mot. Så okay. Det är nog förklaring på det. Nu är man Thomas och sen Göran. Sen en fråga. Var hittar man din bok? Ja. Den är ju på Marinlitteraturföreningen. Har man dator så kan man gå in på Marinlitteraturföreningen. Den förkortas mlf.org.se. Martin Ludvig Filip.org.se. Där kan man beställa den då. Om man nu vill ha det. Så att... Jag vill inte göra flera försäljningsgrejer bara för att känna ingenting på det. Göran? Emil, skulle du vilja kommentera västkusthändelserna? Med de fotografier och fotografier. Fotografier på... Ja, de periskopshistorierna. Ja. Jag kan nog inte det egentligen. Alltså, för att... Vad jag vet... jag koncentrerar mig på ostkusthistorien. Ja. Och västkusthistorien, om man tittar på den sovjetiska delen, var ju Nordflottan som hade det. Jag försökte få en sån där ubåtsförsikt från Nordflottan att berätta mer om västkusten också när det gällde... För han var ju då hemtam i de norska fjordarna. Men han vägrade göra det. Han sa att det var inte deras förband heller som gjorde västkusten. Så jag är inte riktigt säker på vad västkusten innefattar på. Sen nu ska jag vara klar för det att mitt sätt när jag har pratat med ryssar och sådär. Så kallar jag att en sak är sann först när tre stycken oberoende människor har sagt samma sak. Och det innebär ju det naturligtvis att den delen som då man säger är sann. Kan det vara fel eller inte? Ja, men jag har haft det så, det kan jag ha sagt. Sen har man naturligtvis en mängd information där bara en eller två har sagt någonting. Och, men det har jag inte någon lust att liksom, spekulera. Okej, okay, tack. Du längst ner vid väggen. Nej, du får komma sen. Du har din kamrat bakom ryggen på dig. Emil, jag bara tänkte att du skulle fundera på det på två områden. Göra en liten internationell utblick. Det är ju inte bara vi som har varit utsatt för den här verksamheten. Och så är det liksom samma verksamhet som har föregått i andra länder eller i någon annan typ av verksamhet. Den andra är utslut nu. Första frågan så kan man väl säga det att jag bara känner någon i nordiska området. Och där är det väl så att Norge har varit ordentligt utsatt. Finland har väl också varit utsatt. Danmark vet jag ingenting om. Har ingen uppfattning om heller. Vad gäller utländska så har man ju hört från sådana här bekanta också att de har ju varit inne i Medelhavs Tarantobotten till exempel i Italien och sådär. Men det är bara engångsinformation ungefär det som jag sa nyss att jag inte berättade om. Men den typen av information har kommit till det också. Sen om det har slutat är ju en väldigt intressant fråga. Därför att kan man säga det att ungefär 95 eller någonting sådant så dog information eller all verksamhet härifrån. Så vi har ju aldrig tittat. Jag vet att i slutet på Margareta Ugglas frågade mig ungefär hur länge ska man hålla på efter det att man har grejat ju så minst 5 år. Minst 5 år bör du så att säga hålla ordentlig kontroll över området för att man ska se ifall det verkligen har slutat. Annars är det ju ingen som vet det. Va? Tittar man inte så får man ju aldrig reda på. Så att det var svaret på den frågan. Sen är det då, vad menar man nu med slutat? Därför att om det nu var operativ verksamhet under 80-talet, för 70-80-talet, va? Så har ju den så att säga syftet försvunnit. Sen kan det ju också finnas andra delar. När man ser till exempel vad de gör i Sydamerika, de har ju byggt minubåtar i knarkmaffian har de gjort det. Va?
Så man kan ju mycket väl tänka sig att man använder den typen av farkoster för att kunna komma in i svenska skärgården på ett bra sätt och leverera sin last på ett... Jag tror däremot inte det kan vara trafficking där, för det får inte plats så mycket, men knark och sånt kan man nog säkert klara av på det där sättet. Det är absolut ofarligt. Va? Så att det finns ju den typen av verksamhet som också kan det. Och jag vet ju det att det blir väldigt fattigt på ostsidan när allting slutade och man inte fick privatchaufför längre. Så mina lönerna liksom försvann ju. Så att man kan mycket väl ha tänkt sig att man skulle kunna utnyttja sin kunskap till den typen av verksamhet också. Jo, det är en detalj, men det kanske ändå kan ha sitt intresse. Och på sidan 207 i bok så nämner du hävning. Ja, jag har läst 207 där, så nämner du hävning 88. Och den då på väg, den övning som är på väg att avslutas. Och ni får indikationer och vill göra någonting åt det där. Och så visar sig att MVÖ säger nej. Men sen stannar det en redovisning. Jo, chefen Kustflottan och chefen EMK är ju upprörda över detta. Ja, det kan man nog säga. Och det kan man säga. Men du nämner ingenting om motivet till det nej som gav. Och då frågar man sig, har du någon kunskap om de motiven? Är det så att du inte vill eller kan redovisa dem? Och vad var motivet? Alltså, det nej. Ja. Jag skulle tro alltså, nu antyder du lite grann konspirationsteorier här också alltså, men det tror jag inte, utan jag skulle tro att det är en ekonomiska överväganden och sånt där, skulle jag hålla för sannolikt, ja. Det tror jag. Ja, men han ändrade sig ju sen. Ja, men det var under trycket det, ja. Under tryck. Det var Claes som var chef för kustflottan då, att när han inte tycker en sak är rätt, då har han ju... Det framgår tydligt i alla fall. Vem var det som var det? Nej, jag vet inte, jag kommer inte ihåg det. Det var Leander. Var Leander, okej. Okay. Emil, jag tror att det var så att man inte ville betala för landstings... Leander hade uppfattningen att man så att säga snikade på kustlottans sida. På militärförhavarens anslag. Ja, det var det jag sa. Okej. Snarske. Du hade väntat en lite egen fråga, sa du. Ja, du var så snäll från början. Ja, då ska du få en då. Du är med detta väldigt kritisk mot hela ledningen av utvecklingen av ubåtsskyddet. Men samtidigt så hände det ganska mycket. Vi bröt av med hela den marina ledningsorganisationen. Fartygen fick nya utrustningar och ny inriktning, ska jag väl påstå. De ubåtar som vi har idag hade vi definitivt inte hade haft, om inte redan då hade startat på med utvecklingen för den här större kapaciteten hos dem. Vi skapade en analysgrupp med en krimorganisation som var ganska stabil. Det bröts upp kontakter med andra länder och så vidare. Du nämner ingenting om detta i boken egentligen alls. Men jag vet väl att hälsan tiger still, va? Nej, men den var redan så, jag fick påstötning att den var redan för lång liksom. 340 sidor. Nej, alltså jag håller med om det här. Men alltså, det jag relaterar till är ju den stora säkerhetspolitiska situationen. Och det jag relaterar till, det var helt rätt. Alltså, självklart att det gjordes många stora insatser i marin. Inte minst på personalens sida. Men det tycker jag nog att jag skriver och är positiva mot personalen. Sen är jag lite mer kritisk, kan jag väl säga, mot den ledningen. Men det får de ta, jag får säga. Därför att fortfarande är det så att man ska anpassa sig efter den säkerhetspolitiska situationen. Och det tycker jag inte man gjorde i tillräcklig omfattning. Marinen gjorde väldigt mycket. Och inte minst Claes som då gjorde om kustflottan under mycket eländes jobb. Inte minst mot facket heller, som då fanns. Jag menar det som jag skriver i boken är att det brukar vara dyrt att göra det omöjligt, omöjliga möjligt. När man tittar i fackliga grejer och sådant. Så det var mycket sånt som gjordes. Ja, Olle vet ju, du var ju med där i det första eländet. Att överhuvudtaget få människor att
vrida om så här. Det gjordes fantastiskt mycket i marinen, måste man säga. Men det jag angriper, va? Det är inte det. Va? Det jag angriper är att vi inte totalt sett ändrade om den säkerhetspolitiska, alltså insatserna för det här. Va? Så att jag hoppas att inte de marina människorna liksom allt för mycket tycker att jag hackar på dem. För det tror jag inte, det är inte meningen heller. I själva verket så är orsaken till att jag skrev boken var just att hedra de som jobbar som in i helskotten. Ja, för det finns många, det går väl an för mig, va? Som har varit med i hela bilden och sett vad som har funnits. Men det är inte så lätt för en maskintekniker på en patrullbåt eller en stridsledningsbefäl. Och jag tar ju upp hela den här situationen för människorna i systemet. I den här lilla delen som är från början, där vi skriver, jag tycker jag är ganska väl den frustration som fanns bland de människorna som problem vi hade. För att få människor. Det är inte så lätt att jaga upp. Jag tycker själv som förbandschef att jag ibland inte vågade knappast ringa till mina fartygschefer för att kalla in dem en timmars varsel. Det gick väl an om de svarade, men om frun svarade. För att det är många arga fruar jag har pratat med. Ja, det finns många, många positiva också, ska jag säga. Alltså att de hälsar jag särskilt till när jag träffar dem. Okej, då Krull för sista ordet. Ja. Jag har en liten parallell jag spelade avstamp i. Det var när jag satte i luft. Så man snackade om bröstförsvaret för Norrköping klass och annat. Så skapade FOA en beslutsmatris som oavsett var man började gick så slutade alltid ner i högra hörnet där det stod avskaffa ytattacken. Du beskriver väldigt mycket i boken det här med inkompetens och beslutssituation. Men kan du också säga, upplevde ni aktivt motarbete av den här typen för analysgruppen eller för er verksamhet i Oskar? Nej, jag tycker inte det. Alltså, nu är vi tillbaka. Man kommer alltid in på den djävulska planen i sådana här sammanhang. Jag tror fortfarande att det mesta är den här typen av inkompetens som vi säger. Om vi då tittar på det som du säger om ILUF och hela den delen så hade man väl, och det gör väl en av mina lessons learned som jag sa här nu, att fackmän måste ju hela tiden vara inkopplade i det här. Vi hade en organisation förr inom marinen och armén och flygvapnet också som hette Sur, Lur och Mur eller vad det hette. Där var, de var ju bra sammansatt och man fick ganska bra indikationer. Sen hade man FOA som då körde själva och då gick hotbilden upp i störtspiral, får man väl inte säga uppåt, men någonting åt det hållet. Då. Nästan lodrätt, och det var det som gjorde det hopplöst för mig. Jag gick ut som förbandschef 82. Alltså, jag skulle då titta på det här och såg egentligen de hade. Ja, det hade de ingenting utav det som man hade blivit lärd från studieorganisationerna. Och ändå var det, tyckte man det var väl underbyggt och studiemässigt väl. Alltså mycket sådant är nog mera bekymren i sådana här sammanhang, tror jag. Så jag vill hela tiden dämpa, som ni hör, den djävulska planen. Jag tror inte på den djävulska planen. Alltså, eftersom jag själv har blivit anklagad för att ha kreerat, eller vad jag säger, av de här belackarna hela indikationsmönstret, det är omöjligt. Hur far skulle jag kunna få olämpliga människor längs kusten och berätta samma sak och hela tiden sådana här. Och det blir ju alltid så med konspirationsteoretiker att man hittar, letar efter den djävulska planen. I just det här fallet behöver man inte leta efter den djävulska planen vad gäller kränkningarna. Men man ska absolut inte leta efter den när det gäller de tillkortakommande man gjorde. För det gjorde man mängder. Emil, tack ska du ha. Är det någon av oss som seglar med flaggan i topp så är det väl Emil. Och jag vet att du kommer att fortsätta segla nu på den här inslagna vägen. Och jag hoppas att du vill ha vår flagga också blåsande under sårnocken. Och att vi också, hörde ni ett antal gånger de här antydningarna att det kanske kommer mera. Det kanske kommer närmare gåtans lösning och att vi får komma tillbaka till dig då och att få höra hur det gick, hur det egentligen låg till. Tack Emil för ditt... Tack.
ska han få en liten sån här guldstjärna också, för han har nämligen slagit alla rekord i fråga om anmälda till åhörare till föredraget. Man kan ta fin rint också. Det blir 2 tungor bara.